Hej igen och välkomna till Annikas uppväxt som snart är slut. Men det blir fler avsnitt av min inspelning än vad jag hade trott när jag spelade in det. För att jag satt tydligen och spelade in ganska länge. Så det var väl bra. Och i förra avsnittet så bjöd Alonso Annika på en dejt. Men sen drog han bara. Jag blev ganska upprörd. Och nu så funderar Annika på vart hon ska ta vägen. Nu då? Okej. Vi kollar i kvarteret vad som finns här. Och just det, jag satte dit den där. City of the Damned. Det måste ju vara bra ställe att åka till på natten. Det är en restaurang. Det ser man längst upp. Här ser man det. Och mitt i natten så är det inget drag på restauranger. Så dit vill jag inte åka. Jag vill åka till typ en nattklubb eller någonting just nu. Det brukar inte jag göra så här, men nu gör jag det. Vi var i öknen redan. Jag gör alltid så där. Var finns det bra nattklubbar? Windenburg, va? Eller finns det i stan? Alltså, vi var liksom i stan. Det är liksom Alonsos fel att vi inte är kvar där. Det skulle ju vara här på The Party Palace. Här finns det också Planet Honeypop. Karaokebar. Ja, det här är karaoke. Men finns det ingen så här nattklubb? Eller är jag som är blind bara? Ja, vi kollar ifall det är någon på en lounge där. Och ser om det är. Sen tycker jag att vi skickar ett sms till Liland och ser vad han säger. Han kanske bjuder Annika någonstans. För enligt reglerna så får väl Annika egentligen inte bjuda med sig folk. Oj, det var väldigt romantiskt här i alla fall. Ta och simma lite. Alltså, vad var det där? Eller gör ingenting. Vad är grejen? Undrar om jag har tankat någonting som inte riktigt fungerar. Eller om Maxis har gjort bort sig. Och kolla stjärnorna. Kolla stjärnorna liksom. Look at the stars! Ja, nu ser man inte dem så bra, men... Jag tycker aldrig att månen ser ut så där på riktigt. Men tydligen gör den det, för den avbildas så överallt. Jag tycker att det är mycket, mycket bättre ansikte på månen på riktigt. Okej. Okay. Åh, vad fint du sjunger. Det finns ingen nedervåning. Det finns en övervåning. Ja, typ inte. Okej, vi är här på tak. Oh. Alltså, cool utsikt ändå. Det får man ju säga. Undrar vad det är för ställe egentligen. Oj, hoppsan. Vad var det där? Kan man gå hit? Ja, det kan man. Cool place. Men var är grabbarna? Här är väl Erik Sundin. Pratar med honom i alla fall. Vem behöver kläder liksom? Hej Erik. Han börjar ju komma sig lite till åren då. Det kanske är så Annika har fått pengar att hon har lånat dem av någon. Det gör ingenting, det kan man göra. Vi har ett litet lån då. Kom ihåg hur Annika fick sina pengar. För det kommer inte jag ihåg. Men här du, vad har du på dig? Hallå? Jag tror att det känns som att Faith har på sig någonting som inte längre finns i mitt spel. Och det ser ju inte så bra ut. Måste jag tycka. Hon går runt i underbyxor. Men här har vi ett syskon. Bäst vi faktiskt pratar med henne. Sister, friend. Det är bra. Erik är ju bara kusin. Får inga poäng för kusiner. Nu lär inte den här vänskapen hinna ta slut på en dag, men... Hon går runt mycket. Hallå, var ska du?
Folk bara håller på och går när jag pratar med dem. Så där ja. Kom tillbaka. Tänk att de här två är syskon. De är liksom inte lika på en fläck. Tycker jag. Vi frågar henne om att låna pengar. Ja, vi fick, jag tror det var 500. Står inte det här? Nej, det gör det såklart inte. Men jag är ganska säker på att det var 500. Och då får vi bumpa upp den här till 9. Det är bra. Och sen så verkar det som att Fate tänker gå härifrån. Av någon anledning. Nej, nu kör vi en happy text till Leland. Det var det jag sa att jag skulle göra. Och hoppas att det fungerar likadant i spelet som det gjorde förut. Att man typ alltid blir bjuden någonstans när man gör det. Oj. Jaha. Det är inte så bra det här. Klockan är liksom mitt i natten så jag tror inte att det går bra att ringa sådär, men vi kan prova. Böjer reglerna lite, eller ganska mycket. Lilan sover. Jaha, vad konstigt. Ah, är han färdig snart? Jag vill att Annika ska testa det här. Oh, nu ska vi se. Sing duet country. Med William Paz. Okej. Kom igen. Kul att det finns folk här. Vilket drag det. Men han är ju upptagen. Okej. Hon får sjunga en solo istället. Ooh, vi vill sjunga Pop Fun Tonight. Acquired a singing skill. Okej, okay. Och det hade vi liksom inte innan. Vad är skills här? Singing! Det låter ju mycket bättre än tidigare snubben tycker jag. Kanske Annika har hittat sin framtida karriär. Kan man göra det? Kan man tjäna pengar på att sjunga i det här spelet? Maybe. Annars får man väl bara ta entertainer career. För snart kommer ju Annika ha födelsedag och då kan hon skaffa sig ett jobb. Om hon hittar någonstans att bo. Annars går det inte. Kanske vi kör någon sån här hobo challenge eller någonting då. Kan man ju göra. Om hon inte hittar någon att vara tillsammans med och sådär. Alltså hon har ju inte så mycket pengar. Vi har nästan 1000 simoleons. Woohoo! Klockan är 4:30 på morgonen. Jag säger så här att jag vet inte riktigt vad jag tycker om att följa reglerna längre, utan jag bryter mot dem, tror jag. Och åker hem till Leland igen. För att jag vill minsann att Annika ska fira sin födelsedag där. Det här avsnittet blir så här. Jag brukar alltid avsluta när Annika är trött och vill gå och lägga sig. Men jag insåg att den där boosten som man fick av den här Jasmine räcker i typ 6 simdagar, verkar det som. Så att, ja, vi får väl liksom... Jag får väl avsluta när jag känner för det istället. Det är så jobbigt, för nu är det tisdag och Leland kommer ju vilja gå till skolan. Vi kan ju liksom försöka få honom att låta bli. Kom in! Det är kul att folk är uppe fast klockan är så här löjligt tidig. Här är Leland på toaletten. Vi har inga behov. Nej, men det är bra. Vi har önskningar. Vi vill vara mischievous. Kan man göra det här ute kanske? Man gör något hyss? Nej. Inga hyss. Får vara mischievous mot den stackars Annette. Gillar henne ändå inte. Mischief. Fake party. Sen brukar man väl i och för sig kanske bli utkastad för man sätter igång och gör en tårta. Det är det jobbiga. Men jag tycker att vi gör så här. Att Annika ska ha för oss... Celebrate Annika's birthday by throwing a rocking birthday party. Yes.
Klockan är 5 på morgonen. Vi gör så här lite snabbt att vi byter till Liland och så ger vi henne en födelsedagsfest här innan skolan. Det är lite tight, men vi skyndar oss. Okej, okay? Då får man göra så här. Liland är minsann ledsen. Forgotten birthday. Vad betyder det då? Betyder det att han har blivit vuxen redan? Ooh, Liland har faktiskt redan växt upp. Och nu är han ledsen för att ingen kom ihåg det. Inte ens jag. Stackarn. Är Annika här? Don't know. Men vi provar och gör så här. Det är socialt väl att ha ett social event? Ja, det är det väl. Så. Skynda dig nu, Liland. Kolla den här tomten. Jag tycker den är så rolig. Så himla skoj. Åh, men kom igen då. Så. Får man inte välja birthday party? Då kan jag bara välja en i hushållet ju. Det är lite... Det är ju lite tråkigt, så då tycker inte jag att vi tar birthday party. Vi kör en snooky party. Alltså jag läser alltid fel, snooky party. Hallå, vad skulle det varit? Incognito costume party. Anyone can prova party. Nej, jag tänkte att vi skulle göra något roligt. Weenie Roast är liksom inte Annikas grej. Ta en house party då. Men ta inte... Eller... Nej, ta inte prestigious. Ta bara house party. Så. Liland håller i denna fest. Och han bjuder in... Oj då, han kände visst inte så många. Ja, okej. Okay. Men då blir det liksom de närmast sörjande. Vi kan inte bjuda in... Ja, men han kan inte bjuda in sin mamma. Det fattar ju han när han ska ha fest för Annika. That would not... Fast Annika... Vänta nu här. Annika och Hailey hade ju faktiskt... någon sån här om en fejkad ganska bra relation. Det är kul, roliga här nu, jag kan kolla att den här familjen har faktiskt 11 000 som Liland skulle kunna ta med sig ifall de lyckas bli tillsammans. Frågan är om Liland vill det. Han vill kyssa någon. Gissa vem denna någon kan vara. Han vill köpa en leksak. From successful lineage aspiration. Han vill alltså ha en framgångsrik familj. Hon vill läsa för ett barn. Han är väldigt barnkär, verkar det som. Han vill bli en förälder. Socialisera med ditt barn 10 gånger. Han är också hungrig. Var den där jasminen man behöver henne då? Ja, men strunta i det. Åh, hur ska jag få Annika att blåsa ut ljusen på den förskräckliga tårtan? Det är inte lätt när det är svårt, om man säger så. Vi gör så här att han får helt enkelt... Eller... Annika får göra en tårta här. Nej, vad heter hon? Annette. Annette får göra en tårta. Bake custom pizza, nej. Serve. Alltså jag vet aldrig... För man tror att den ska vara på bake, men jag tror att den är på cook. För att det är ologiskt. Hamburgertårta. Vem hittade på det? Ta en vit tårta. Så. Och sen så får vi försöka uppfylla Lilans mål att kyssa någon. Hela det här avsnittet kommer att gå ut på att försöka få Annika att växa upp. Anledningen till att jag kom på att jag skulle göra så här, det är för att om hon... Skulle hon inte komma hit? Hallå? Ja, hon är redan här. Om Annika växer upp utan att jag spelar henne, då behöver inte jag slumpa fram ett trait. Då får hon det automatiskt. Vänta. Ursäkta. Vad händer här? Va? Varför tänker du på klossar? Det brukar man bara göra om man är gravid. Varför? Alltså, när? When? Ja, det låter ju lite konstigt. Har de här två haft ihop det någon gång? Det kan de inte haft. Nej. Så Annika... Hon har väl typ bara varit med Alonso. Är hon gravid eller? Jag vet inte. Allting blir så jobbigt när simmar är ledsna. Men han får försöka... Lite grann i alla fall. Vad har han för skills då? Det här är inte skills. Han har ju ingen karisma eller någonting. Oj, det här går visst inte så bra. Nej, där rök den planen om man så säger. Titta, kan man få någon... Nej. Hon kan inte ens stoppa dit ett födelsedagsljus ju. Okej. Okay. Och nu kan inte jag byta. Vi får bara avsluta det här partiet. Så,
Så, bara för att jag vill byta till Annika nu. För att jag kan inte få henne att växa upp utan att utan att faktiskt styra henne. Så vi får göra det. Nu har hon fått en tårta där i alla fall. Hoppas ingen äter på den medan jag byter sim. Lite mäckigt det här. Tada! Här är vi nu. Ah! De har ju ätit av tårtan! Åh, gud så irriterande. Tänk om man kunde få... Jag har ju ett hack som gör att... Det är MC-command som gör att det är pausat när jag kommer in på tomten. Men de hinner ändå typ ta två bitar av en tårta. Ja, vi får väl... Alltså, Annika får väl göra sin egen freaking tårta då och då. En till tårta. Bara för att man kan liksom inte åldras på en tårta som är sådär. Väldigt bra fest detta. Så får vi bara hoppas att de inte slänger ut henne för att hon sätter igång och gör en tårta. För det har ju hänt mig förut. Och sånt är jobbigt, tycker jag. Det här är ett jultåg, by the way. Visste ni att man kan, alltså i byggläget så kan man sortera på färg. Så kan man sortera på röda saker om man vill julpynta. Den där dök upp, så jag tänker... Det är... Kolla, nu kommer hon säga så här. Annika, vad gör du? This is inappropriate. Ja, men kan du fortsätta på den då? Tack. Vi får väl typ så här vara lite snäll mot henne. Så kanske hon låter oss göra färdigt tårtan sen. Fast, alltså man fick ju göra typ två handlingar och sen gick det inte. Det är bra att det inte regnar nu när det är vinter, säger Annika. Shit vad smal han var. Och nu man får så här tre varningar eller någonting. Nu är hon sur igen. This is inappropriate. Please stop. Jag vill ha en tårta, förstår du? Var ska han gå nu då? Gå inte till skolan nu. Ja. Det kanske Liland gör. Nej, han kommer inte gå till skolan. Hallå, han har ju blivit vuxen. Shit, vad bra. Men han kanske har ett jobb eller någonting, vem vet? Jag kan ju fråga honom sen. Se om vi blir utkastade. Alltså, var ska man göra en tårta? Annars får hon gå till... Okej, okay, enough. I'm going to have to ask you to leave now. Det här är så störigt. Jag vill inte alls gå. Jag vill fortsätta med min tårta. Don't go. Kan man göra så här? Hon blir skitarg, men det skiter jag i. Kan man bara så här ångra de här? Du. Alltså, det kommer ju ta 100 år att göra den här tårtan. Det kanske hade varit bättre att åka till en park eller någonting och göra tårtan. Okej, men då gör vi så här. Var är Liland? Här är han. Jag tycker så här. Då åker vi någonstans. Okej. Och sen så sätter vi upp ett kök där och sen så gör vi en tårta. Inte den här. Jag har varit där så mycket. Jag vill åka till den här tomten. Den ser lite creepy ut, men jag tyckte den såg kul ut. Jag undrar om det finns ett kök där, annars får vi fixa det. Men det blir ju faktiskt i nästa avsnitt som vi gör det. För att tiden har tagit slut för den här gången, så nästa gång ska vi se om vi inte kan lyckas ha en ordentlig fest för Annika på den här kusliga tomten. Så missa inte det. Vi ses nästa gång. Hej då, god jul!